Svensson, Olle. Dottern Ella. Stella, hans fru. Jetsons julberättelse. Åh, jag älskar den här tiden på året. Alla är så glada, vänliga och generösa. Ja, mamma. Får vi generöst med julklappar av er i år? Försök inte, Olle. Min julklappslista är en välbevarad hemlighet. Jag måste köpa något kosmiskt på Mångallerian. Som jag kan ha på mig jul. Frukost är omodernt. Ska vi fortfarande åka till gallerian? Är inte du färdig med julhandeln? Vi är nästan klara, härlig. Vad gjorde jag med min inköpslista? Jag hade den alldeles nyss. Cosmo, har du tjuvtittat i min lista? Nej. Va, är det din lista? Den är ju längre än telefonkatalogen på Mars. Hur ska vi ha råd med allt det här, tror du? Det har vi inte. Tack, det var kul att höra. Man ska inte oroa sig för sånt när det är jul. Hej då, Stella. Om du vill med något så är jag antingen på jobbet eller på fattighuset. Hej, ha så roligt på jobbet. Jag skulle ha roligare i en tortyrkammare. God jul, pappa. Ja, ha en cool jul, pappa. Och ha det gott själva. Stackarn. Kanske hans chef låter honom gå tidigare nu när det är julafton. Ja, och så kan vi samlas runt lasergranen allihop och fira en gammaldags jul. Nu drar vi till gallerian, mamma. Jag måste byta kläder. Men det kan ju ta en evighet. Jag kan ju ta på mig vad som helst. För raffinerat. För radikalt. Åh nej! Så snart jag bestämt mig så blir jag osäker. Ella, vi åker nu. Vi ses, Ella. Varför inte folk mer tålamod? Och rör inte julklapparna, Cosmo. Parkeringen är proppfull. Prova på stratosfärnivån, mamma. Det är tunnare luft där, men gott om plats. Bra idé, Olle. Mamma, vi måste kolla in Månkompaniet. Det är galaxens mest chicka och ultrahippa superkosmiska trendaffär. Alla går på MK. Jag skulle lätt kunna handla för ett helt års veckopeng här. Jag får lite dåligt samvete av att shopparna härligt måste slava på jobbet. Du är härlig. Hörde ni om nissen som lekte med tändstickor vid mitt hus? Ja, han brände tomten. Du borde uppdatera lite minne, Rudis. Senast jag hörde det där skämtet trillade jag ur vaggan av skratt. Jetson, vad håller ni på med där nere? Vad tror du det här är? En lekplats? Bara en enkel liten julfest. Chefen herr Spassell. Julfest? Återgå till arbetet allihop. Genast! Jag skyr julen! Jag så trodde julen var en glädjens högtid. Gladare än så blir inte Spassell. Wow! Kolla in den nya rock'n'rymdgitarren, mamma. Jag har redan köpt julklapp till dig, Olle. Dessutom är det alldeles för dyrt för oss. Vi kunde ju fixa pengar som de gjorde förr. Vi kunde låna. Tyvärr, Olle. Okej, mamma. Jag överlever utan den. Men inte med glädje. Hoppas manicken klarar av att göra äggtoddy nu. Ett ägg. Och lite toddy.
Superbt! Det här kommer bli en glädjefull jul. Glädjefull jul. Har man en mistel i sitt hus blir julen glad och ljus, Cosmo. God jul, Olle. Tack, Cosmo. Men misteln är för människor, inte hundar. Ursäkta mig. Hallå! Kolla, Vovo! Cosmo har hittat sin julklapp. Cosmo, hur kunde du? Det var ju meningen att du skulle bli överraskad. Det är jag. Vad är det? Förbaskad robotkatt. Härlig kommer bli så glad när han får veta att Cosmo gillar sin nya leksak. Jag ska slita den i stycken. Men mamma, kommer inte pappa någon gång? Ja, mamma, vi vill öppna julklapparna. Åh, han håller nog just nu på med nedräkningen för hemgång. 5, 4, 3, 2, 1. Bingo! Dags att gå hem, Rudis. Nu sticker jag. Fel, Jetson, du sticker ingenstans. Men chefen, jag slutar nu. Jag avskyr smitare, Jetson. Du ska jobba övertid. Vi fick precis en stor order på kugghjul. Ja, men det är ju julafton. Var inte sentimental. Det är högsäsong för oss. Finns inte leksakaffärerna utan ett kugghjul från oss. Återgå till arbetet. Toppen, det är visst bara jag och jultomten som måste jobba på julafton. Nåväl, Rudis, vi sätter fart då. Jag kanske kan vara hemma till midnatt. Stella. Härlig, vi väntar alla på dig. När kommer du hem? Ledsen, Stella, men Spasell vill att jag jobbar sent. Kugghjul är storsäljare nu. Men det blir ju inte mycket till julafton utan dig, Härlig. Nej, tja, jag ska göra vad jag kan för att jobba undan den här orden och komma hem. Lycka till, älskling. Hej. Vilket öde. Den där Spasell är ju en riktig tyrann. Jag önskar att något hemskt julspöke kunde hemsöka honom i natt. Men han skulle nog skrämma dem istället. Den där robotkatten var ju en toppen julklapp. Ja, nu slipper vi gå ut med hunden. Han får tillräckligt med motion här. Cosmo ger sig aldrig. Sabla katt. Bip, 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 bip. Fort! Cosmo gjorde sig illa. Hur gick det, Cosmo? Jag dör. Wow, katten är bara skrot. Hur är det med Cosmo? Han verkar ha ont. Vi behöver nog en veterinär. Hur ska vi få tag i det på julafton? Jag dör, få hit en veterinär. Oroa dig inte, Cosmo. Eller Olle hämtar den. Håll ut nu, Cosmo. Hjälpen är redan på väg. Stackars Cosmo, det är hemskt att vara sjuk på julen. Det var det, Rudis. Den sista orden är äntligen avklarad. Jag är slut. Nå, Jetson, är du klar? Ja, chefen. Du tog god tid på dig. Vi ses imorgon bitti. Imorgon? Är det juldagen, chefen? Då har vi ju ledigt. Ja, så synd. Mars och jul! Kalla mig inte god. Jag måste tänka på min image. Förlåt, chefen. Precis vad jag inte behöver. En våldsam snöstorm. Jag får vara glad om jag är hemma till fettisdagen. Vilken hög feber. Det här ser illa ut. Mamma, allting var stängt. Vi kunde inte få tag på någon veterinär. Du hade rätt. Hur är det med Cosmo? Jag är rädd att han är rätt illa däran, Olle.
God jul allihopa! Äntligen är jag hemma. Nu kan vi börja fira jul. Oj då, vad står på här? Det är Cosmo, pappa. Han skadade sig när han jagade sin nya robotkatt. Så går det när man öppnar julklapparna i förväg. Oj, verkar illa. Har ni ringt veterinären? Ja, men de har stängt allihop på julen. Är ni säkra på att han inte bluffar då? Pappa! De må vara aldrig så smutsiga, men pengar är härligt. Ja, jag har allt fått min bit av kakan plus en del andras bitar. Bankerna är stängda. Jag får nog stanna här tills mina pengar, tills jag kan sätta in dem på banken. Vad är det som händer? Vem är det? Det är jag, Marcel, din gamle kompanjon Marcel. Marcel? Jag trodde du var dödssjuk. Jag var också girig och självisk som du, men se på mig nu, Marcel. Ja, men du verkar väl må bra med tanke på... Jag är här för att varna dig. Priset för girighet är högre än du tror. Så högt kan det inte vara. Jag betalar. Det här är ändå bara en mardröm. Stick iväg, Marcel. Jag varnar dig, Marcel. Tre andar kommer att besöka dig i natt för att visa vilka misstag du begått. Nonsens. Jag vägrar låta mig skrämmas av ett hjärnspöke. Lyssna på andarnas varning, Marcel. Annars är allt förlorat. Vilken fånig dröm det här var. Den där Marcel var en riktig knäppjök. Vad var det där? Klockan är slagen för dig, Spasell. Jag är sunna julasande. Spasell är inte här. Du och jag ska göra en liten resa till svunna tiden. Kommer inte på fråga. Jag stannar här för att vakta mina pengar. För övrigt är det bara en illusion. Jag tror inte på spöken. Hallå, vad händer? Var är jag? Var är jag på väg? Vad handlar det här om? Minns du den här lekplatsen, Spasell? Visst, jag brukade leka här när jag var barn. Där har vi lille Halle Jetson som sköter mitt saftstånd. Och här kommer jag som barn och jag har hår. Hur går affärerna, Halle? De går dunderbra, Spurre. Hit med vinsten då. Här har du, Spurre. Vi badar i stålar. Tack, Halle. Fortsätt så bara. Men min andel då? Ja, ja. Här har du en krona. En krona? Var inte girig. Hej då, Halle Ponken. Vi kan nolla. Åh, det där var ju roligt. Kan vi åka hem nu? Inte ännu. Jesus, var är vi på väg nu? Du, jag kommer ihåg den här platsen från min tonårstid. Den gamla flyginbiografen. Du, där är jag ju med min blivande fru Starla. När jag är klar med mina studier så kan vi gifta oss, Starla. Vad säger du? Jag vet inte, Spurre. Ibland tror jag att du älskar pengar mer än du älskar mig. Ja visst, men jag älskar dig mer än jag älskar spaceball. Vad romantiskt. Ja, jag vill bli snuskigt rik. Vad är det för fel med det? Inget, så länge vi äger allt gemensamt. Oj, det tänkte jag inte på. Okej, Starla, du vinner. Jag tar ledigt halva dagen när vi gifter oss. Där ser du, jag är flexibel. Vilken massa underliga drömmar. Jag skulle nog inte ha ätit den här månsalladssmörgåsen till lunch i alla fall. Okej. Vad eller vem eller vad vill du? Jag är julklapparnas ande. Förvånad, hänger du med? Jag är ande nummer två. Och vad spelar det för roll, grabben? Stick iväg nu.
Kom nu, Spacell! Du ska få dig en titt på den verkliga världen! Hörru, du, sluta! Kidnappning är ett allvarligt brott, vet du! Mina jurister kommer att ta hand om dig! Sluta knuffas, ditt påhängda spöke! Va? Varför är vi utanför Jetsons hem? Familjen Jetson har problem. Deras älskade hund Cosmo kanske inte klarar sig. Än sen, vem bryr sig? Jag är rädd att det här blir en sorgesam jul. Jag orkar inte längre till. Det här kan nog sluta illa. Härlig, nej! Det här är den sorgligaste jul vi någonsin haft. Den här fåniga juletidssåpoperan tråkar ut mig. Har du inget medlidande med familjen Jetson och deras olycksdrabbade hund? Du, jag är ingen affärsman, ingen hundfe. Den här drömmen blir bara värre och värre. Jag har fått nog av den här mardrömmen. Nu tar jag mina pengar och går hem. Inte ens för pengar kan man köpa lite god sömn. Vad nu? Säg inget, låt mig gissa. Du är framtidens jularnas ande, va? Eller? Nå, god jul då. Jag måste gå nu. Wow, vilken enorm villa. Det är nog mitt framtida hem. Det ser ut som mina drömmars hus. Men det här är ju inte mitt hus. Jetsons bor ju här. Vad är det här nu då? Ja du Stella, vi är alltid en familj med tur. Vi har allt, ett vackert hem, rikedom, anseende. Och dessutom har vi underbara barn. De bästa. Hej pappa, mamma. Hej på er, vet ni vad? Du behöver mera pengar. Du har sån intuition Stella. Jag behöver också några miljoner för att klara helgen pappa. Du är så generös pappa. Ja, jag måste ändå göra mig av med överflödiga kontanter. Tack pappa. Åh, vad jag gillar när det snöar pengar. Räcker det här en stund? De är otroligt rika. Hur kommer det sig? På julen tänker jag alltid på vår gamla hund Cosmo. Han är den egentliga anledningen till vår rikedom. Var inte dåligt samvete, Halli. Du var tvungen att stämma speciellt på alla miljonerna. Han tillverkade trots allt det kugghjul som Cosmos valde och... Säg inget, Stella. Stämde de mig? Mig? Spurre Spacell? Jetsons snälla arbetsgivare? Jag tycker fortfarande synd om gamle Spacell. Efter rättegången var han slut. Hans affärer gick åt skogen, frun gick ifrån honom, hundar jagade efter honom på gatan. Han såg senast i slummen. Förnedring och fattigdom knäckte honom till slut. Säg mig, stora ande, är det här en vision av det som kan hända eller det som kommer att hända? Och jag ber dig, ge mig en chans till. Jag lovar ändra mig. Jag ska bli en ny människa. Ge mig en chans. Jag är tillbaka. Min kontor, min stol, min älskade fru. Jag älskar dig, gullet. Jag måste åka till familjen Jetsons. Det är juldagen. Haspacell, vad gör du här? Jag trodde du skulle sälja kugghjul till de hemlösa. Det är mitt gamla jag, Jetson. Nu är jag ny man. Jag hörde att er hund var sjuk. Jag tog med mig min privata veterinär hit. Wow, är det sant? Du är verkligen annorlunda, chefen. Er hund kommer att vara på benen på ett nafs. Vi ska ta en titt i magen först. Aha, här har vi det. Han har sålt ett kugghjul. Inga problem, det behövs inte ens en operation. Öppna munnen och säg ah. Jag har den. Nu klarar han sig. Wow, jag mår bättre. Adjö gott folk, jag måste vidare till en julmiddag. Jag mår toppen. Hurra! Cosmo mår bra! Yippie! Tack, herr Spacell. Jag har visst några julklappar i bilen också. Strax tillbaka. Wow, en rock'n'rymdgitarr. Tack, herr Spacell. Ni måste vara synsk. De här nukleära rullskridskorna är råhäftiga, herr Spacell. Och flaskan med månglansparfymer fungerar toppenbra. Och till dig, Halli.
ordentligt påökt. Oj, tack herr Spasell. Oh boy! Ett par rimlisar och ett förkläde i silver. Wow! Ja, gott folk, nu ska jag fira jul med min fru. En god jul till er, herr Spasell. God jul till er alla. Nu sätter vi igång. God jul önskar vi er alla. God jul önskar vi er alla. God jul önskar vi er alla.